liten applåd för vår eminent dirigent Anders Hägglöf. Ja! Det inte nog med att han kan stå utan stöd. Han tänker även räkna in följande låt. Har du seglat över Atlanten? Röda byxor. Ja! Har du seglat över Atlanten? Nu ska vi få framföra en liten känslig 60-talsballad som jag skrivit själva. Så om ni... Ska du sjunga nu? Ja, det stödet. Jag har dubbla kalsonger. Det är mycket Visste ni förresten att Sven har legat på svensktoppen?
Ebbe Kaiser. Så det är tydligt. Alltså Sven, alltså han, när han var ung, eller yngre, eller ja, något 20 kilo lättare. Och alltså han var ju en legend i studentorkestervärlden. Vi kom ju båda från blåslaget först här, och sen drog vi oss till, kom vi till kårslaget. Jag började ungefär samtidigt som X-braket på det, 94. Och Sven, alltså redan då, han bor ju ganska nära Gröna Lund, det kanske många känner till här. På en båt. På en båt, ja, precis. Han är då lite för inspirerad av Gröna Lund, kan jag säga. Han har ju sitt sovrum tydligen, han har liksom nallar. Han har små nallar in i ramen som är lite större nallar. Och högst upp har han stora nallar. Och jag frågade en tjej som hade varit hemma hos honom. Hur var det hos Sven egentligen? Då sa han så här, ja. Jag kollade ju dagen efter vad han tyckte om mig. Då sa han, du får ta vilken nalle som helst i den lägre ramen. Det är Sven! Sven i ett nötskal! Det var hårt. Det var hårt. Jag vet inte om han fortfarande är kvar där, men jag tror det. Vi ska ta in nu kanske en av de klassiska begåvningarna från korsdraget och extraget. En kvinna som har skrivit många låtar och arrangemang. Vårat gäng bland annat senast här. Mest känd är hon kanske som liten pingla kan man säga i orkestern. Orkesterns lilla pingla. Hon kan behärska allt från dragspel till tuba. Hon heter Margareta. Det skrevs en låt om henne. Någon dansband som skrev en låt om henne. Så känd är hon. Hon är blond. Hon är signifikant alltid. Jag hörde till exempel, hon är blondin. När hon var gravid första gången så sa doktorn så här, du är gravid. Och så sa hon, är du säkert inte mitt barn? Så hon är blond, var snälla mot henne. Hon heter Maggan och hon ska sjunga om bara dig. Ska bara du. Thank you.
50-60 år var hon väldigt ung, kan man säga. Nu är hon lite grann pikar hon, kan man säga. Men vi gör ju den här orkestern också. Det här är sista gången vi får höra extraget. Och för många av er är också första gången. Det är lite tråkigt. Ni ser hur gammal han är. Titta på honom. Titta där. Den här mannen. Den här Lasse där borta. Herregud, fram med dig Lasse. Men ska vi börja extra? Extra. Den här mannen, han är ständig ordförande, ständig kapellmästare var han i kårslaget i 30 år. Han har varit ständig kapellmästare. Det här är en man, han går inte med i någon förening om inte han får ordförande, kan man säga. Det är sant, det är helt sant faktiskt. Ormbråken! Ja, ormbråk, just det. Han har gett ormbråk ett ansikte, nämligen den här orkestern. Det är väldigt tjusigt. Det är så, alltså, han, men blir lite till åren här. Man ser flera här, till exempel Anders Sjöstedt. Han har avlat och ynglat av sig, skaffat liksom små yngel som sen kom med i korsdraget. Och som nu till och med extraget, alltså. Såna generationsviktiga har vi. Otroligt. Anders var lite rolig. Han hade skaffat en ny hörapparat här kvällen. Ja, en hörapparat. Och du sa den var väldigt bra. Så frågade han, vad kostar den? På Åhléns. Det var en liten budget. Apropå budget, här har vi pengar. Budgetpengar. Vi försöker vara lite med tiden här i den här orkestern. Och vi då tänkte, vad är det som är hot och inne just nu? Då tänkte vi, dansband! Thank you.
Det här är människor som är riktiga, riktigt gamla, alltså gamla på riktigt. Jag vill tacka för den fina instruktionen vi fick här, gamla på riktigt. Observera, bara ett fåtal behöver käppar faktiskt. Så det är akrosen i deras ansikten. Flåset, ja. Flås. Akrosen. Ja, det är mycket det här med det här medicinska faktiskt. Vi får prata högre som hör inte. Nej, vi får prata högre. Det är starkare. Ja, det blir roligare så. Nu ska vi spela en låt. Bara för att den är cool. När vi bildar extraget, då var det ganska mycket, i början var det ganska mycket gamla forskningslådor. Så småningom övergav vi dem och skrev en massa egna arr. Vad som kommer hända efter den här orkestern, jag hoppas att det föregår någonting nu. Men den hög med extragsarr som har gjorts under nästan 30 år kommer alltså att övergå till korsdragets ägo i samband med den här kvällen. Ni kommer få massa nya roliga arr som ni kan. Eller kan försöka, eller vill, eller inte vill spela, jag vet inte. Men det kommer i alla fall en bunt till att lägga på de här högarna med arv som redan finns. Ja, det är fantastiskt. Peter Kvant som sitter någonstans här. Där är han. Peter Kvant, den legendariska dirigenten och arrangören. Han har gjort fantastiskt många arv utav de här. Och min favorit blev tyvärr inte spelad. Han gjorde en hel del korta, genialiskt korta arv. Bland annat det bästa ur den svenska dragspelsrepertoaren. Ja. Hur var den? Det gick så här. Nej, det var 4 takter, 8 takter. Tack. Nästa. Han hade den här bästa ur amerikanska nationalsången. Den här. Jättegenialiskt! Kan ni krydda alla korsrocksarmer framöver? Nu ska vi spela en låt som är lite mer utav sån här skolmusikkorsarrangemang. Det är ett arm som heter Shake and Bake och det är lite jazzigt så att det går bra att dansa. Det är för att Frank har så bra fysik. Thank you.
absolut. Ställ er och titta på de vackra människorna. Stå mot en applåd! Själv så sätter man inte ens ner för säkerhets skull. Det här är alltså extraget nu, tragiskt nog, lite sorgligt, sista låt. Vi kommer att tacka för oss, vi tackar alla dirigenter och alla medlemmar som vi haft genom åren. Alla arrangörer, alla medlemmar. Och lite med sorgen i ögat så spelar vi en gammal klassisk avsignatur. Under ledning av Anders Hägglöf. En applåd till Anders! Som har rest så många år i dagkanten. We'll meet again. Tack så mycket. Extraget tackar för sig. Thank you.